Vi nås nu av nyheten att Sverigedemokraterna har lämnat in en så kallad KU-anmälan mot statsminister Stefan Löfven. Och vi har med oss Martin Kinnunen som sitter i EU-nämnden och som lämnade in den här KU-anmälan med oss här på länk. Välkommen Martin. Tack så mycket. Kan du först och främst kort förklara vad en KU-anmälan är? Ja, kort så kan man säga att lagar och regler gäller även statsråden och företrädarna i regeringen. Så att bryter de mot exempelvis riksdagsordningen som gäller Stefan Löfven i det här fallet så kan vi begära en granskning i konstitutionsutskottet och det är det vi gjort nu. Mm. Det är många kritiker som säger att en KU-anmälan mest är ett spel för gallerierna. Varför väcker ni inte ett misstroende mot Stefan Löfven? Ingen älskar ju misstroende mot regeringen så mycket som Sverigedemokraterna. Vi skulle kunna lägga sådana varje vecka. Vi måste också se till vad som är en framkomlig väg. I det här fallet så ser vi ju att det finns möjlighet att konstitutionsutskottet kommer att komma fram till samma slutsats som vi. Att Stefan Löfven har brutit mot riksdagsordningen här. Mm. Vilka partier är det som ställer sig bakom denna anmälan? Har ni en uppgift på det? Det återstår att se, men jag vet att flera andra partier i riksdagen är upprörda över detta. För det är ju så att i riksdagen så är det EU-nämnden som har till uppgift att fatta beslut rörande vad regeringen tillåts och inte tillåts säga på mötena nere med andra EU-ledare. Och det är det man har struntat i det här fallet när vi ansåg att man skulle lyfta fram kärnkraftens hållbarhet. Det här vägrar Stefan Löfven att lyfta fram på mötet. Så att Sverige står ju nu utanför det här partnerskapet som finns med andra kärnkraftsvänliga länder. Mm, du tror upp det här att Stefan Löfven vägrar att ta upp kärnkraft på EU-mötet. Är det därför ni lägger den här anmälan? Ja, precis. Det är ju det som det handlar om, kärnkraftens hållbarhet. Om man ska kunna investera i kärnkraft så är det viktigt att kärnkraft anses som en hållbar energiform. Och det är det som statsministern hade till uppgift att föra fram på mötet med Europeiska rådet, men som man struntade i. Så att man kan ju fråga sig, varför ska vi ledamöter överhuvudtaget gå till EU-nämnden om regeringen inte behöver följa besluten, då skulle vi lika gärna kunna syssla med något annat istället. För, för Socialdemokraterna och Stefan Löfven, det som spelar någon roll är ju makt i det här fallet. Och fattar man fel beslut i EU-nämnden, då är det inte så viktigt att följa. Så att respekten för den parlamentariska demokratin hos Stefan Löfven och regeringen, där finns det ju mycket övrigt att önska. Ja, precis. På tal om det här med makt, ni skriver på sociala medier att Stefan Löfven inte står över riksdagen. Kan du förklara lite kort vad ni menar med det uttrycket? Alltså, den parlamentariska demokratin är ju formulerad i, där formuleras det i riksdagsordningen hur det ska gå till. Och där står det tydligt att regeringen ska förankra sin position i EU-nämnden när det kommer till EU-ärenden. Så att riksdagen har fördelat ut makten att fatta beslut om Sveriges position till EU-nämnden och riksdagen har sedan valt vilka personer som ska sitta i EU-nämnden. Men nu anser inte Stefan Löfven längre att EU-nämnden har någon legitimitet eftersom EU-nämnden fattade ett felaktigt beslut enligt Stefan Löfven. Samtidigt åkte Stefan Löfven ner och talade om för andra länder i Europa hur de ska sköta sitt rättssystem. Mm. Samtidigt som man inte respekterar lagar och regler i Sverige. Och vad kommer nu konsekvenserna bli för Socialdemokraterna och Stefan Löfven? Ja, vi får väl till att börja med hoppas på att Stefan Löfven håller sitt löfte och avgår inom kort. Sen får vi invänta granskningen i KU och hoppas att det blir en bra process där som slutar i kritik av Stefan Löfven i alla fall. Okej, okay. Tack så mycket för att du kunde medverka Martin Kinnunen. Tack. Och tack för att ni har tittat på Riks.